någon en kväll stod där ute och stampa och gav dörren en smäll. In där klev en julebock, Craigie och med luden rock. Han tog ur en påse små paketer och mor och fick en daga, mycket söt och riktigt rädd. Men när bocken hoppa, oj vad hon blev rädd. Mor hon har en bror du vet, han fick också sitt paket. Och i det han vann en trumma och trumpet. Det är halt och grå, men han kanske hittar hit till oss ändå. Stiger in med påsen stor, ser sig om och frågar mor, är det här det glada, snälla barn?